Jag blev intresserad, men kär, nej, inte en minut. Begeistrad visst och attraherad, men jag tar kontrollerade beslut. Blir inte kär, är aldrig svag och faller platt, nej, sån är inte jag. Så klart att jag blev fascinerad när någon såg på mig så där. Att plötsligt känna sig värderad som den artist jag faktiskt är. Men inte kär, en kompis, ja, fast inget mer, för sån är inte jag. Det bästa vore om hon kunde hitta någon annan. Jag har så mycket viktigt, men vi kan prata med varandra. Så klart att jag blev inspirerad. Hon sa att vi var riktigt bra. Och plötsligt finns det något mera än framtid bortom Jakobstad.